Hej och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Alltså jag fryser så mycket. Jag har startat varenda element i hela lägenheten. Och jag har sovit med typ 3 långa kläder. Det är jättekallt. Idag så ska vi väcka och handla tillsammans. Jag har redan funderat ut alla maträtter. Och på veckans matschema så har vi till frukost knäckemacka med ost och tomater. Så tänker jag att jag ska äta ett ägg till. Till lunch så blir det tomatsoppa. Och så tänker jag att vi kanske köper till något bröd. Om det finns något bra bröd. Det är söndag idag. Det är egentligen en dålig dag och vecka att handla på. För att affärerna brukar vara ganska länsade. Och sen så ska vi även äta nudlar några dagar. För att vi vill inte äta soppa hela veckan. Och sen till middag så blir det någonting jättegott. Vi ska nämligen göra kalops. Och så ska vi ha potatis och rödbetor till. Men det första jag tänker att vi gör det är att vi skriver inköpslistan tillsammans. För att jag har inte särskilt bra koll på vad vi har hemma eller inte. Så jag tänker att jag skriver ner allting jag behöver. Sen så får jag gå ut i köket och kolla vad vi har och så här. Så att vi inte köper dubbelt av någonting. Vi börjar med frukosten. Knäckemacka. Vi köper knäckebröd. Och så ost och tomat. Så osten är snart slut. Ägg. Jag får mig att vi har en hel förpackning med ägg. Men jag ska dubbelkolla. Sen till tomatsoppan. Då tänker jag att vi behöver tomater. Och även tomater i konserv. Jag vet inte riktigt om jag ska ta krossade tomater. Eller bara inlagda tomater i tomatsås. Får se vad jag hittar. Vitlök. Gul lök. Tänker jag kan vara gott att ha i också. Matlagning. Grädde. Jag ska bara snabbt söka upp lite olika recept här på tomatsoppa. Bara för att se vad man kan ha i så jag inte glömmer någon viktig ingrediens. Smör, färska tomater, krossade tomater, tomatpuré, det har vi. Grönsaksbuljong, vatten, salt, peppar, vispgrädde. Här var en annan tomatsoppa. Smör, gul lök. Tomater, vispgrädde. Ja, typ alla recept verkar vara detsamma. Så jag kör på det som jag har skrivit ner här. Man hade i saker i tomatsoppa som jag tänkte mig att man har i tomatsoppa. Margarin behöver vi. Sen till de här nudlarna. Jag vet att vi inte behöver köpa nudlar i alla fall. För det vet jag att vi har hemma. Men jag hade hittat ett recept. Så man behöver vitkål. Svamp. Tänk om man kan ta champinjoner, morot, salladslökar. Det var någon sån här konstig sås. Det var ett recept som jag såg på TikTok. Så jag tänkte att det ska vi göra. Och så skulle det egentligen vara fläsk i. Men vi skiter i fläsket och så har jag bara svamp i istället. Sen då till middag så är det ju kalopsen. Den goda, goda kalopsen. Jag ska bara slå upp ett recept här. Klassisk kalops. Ja, tack. Jag tror det är hälsans köks veggobitar. Jag vet hur förpackningen ser ut men jag är osäker på vilket märke det är. Men de har veggobitar som är helt perfekta till kalops. Jag använde det förra gången. Alltså det blev så gott. Det är så här perfekta veggobitar för just kalops. Morötter. Men det har jag redan skrivit. Jag skriver morot många. Så att jag kommer ihåg att det ska ha ett stort paket. Lagerblad, jag tror vi har det. Jag är inte säker. Krukpepparkorn, det tror jag inte vi har. För jag tror att jag glömde köpa det förra gången jag gjorde kalops och så hade vi inte det i. Det ska vara kalvfond i, det kommer jag ju inte ha i för att jag äter ju inte kött och sånt. Majsstärkelse, det vet jag att vi har hemma. Alltså jag tror det stod salt från kranen. Nej, salt från kvarnen. Och sen då potatis. Självklart. Och sen inlagda rödbetor. Förra gången jag gjorde kalops så gjorde jag faktiskt egna inlagda rödbetor. Men så duktig tänkte jag inte vara denna gången. Alltså jag hade en fjäril. Den satt jag här bak i min tröja. Jag trodde typ det var pappersbit när jag tog bort den. Jag blev så jävla rädd. Men jag har släppt ut den nu. Så den slapp bli uppäten av Selma. Fy fan vad rädd jag blev. Jag trodde först att det var mal. Och jag hatar malar. Sebbe, kommer du på någonting vi behöver köpa? Behöver du flingor eller?
Ja. Då tror jag att jag har fått ner allting som vi ska ha. Nu ska jag bara gå ut i köket och dubbelkolla så att jag inte köper någonting vi redan har hemma. Äggen ska jag kolla och se. Jag får mig att hela denna är fullt. Ja, nästan. Så då behöver vi nog faktiskt inte köpa några ägg. Som ni ser så är det ganska så tomt här. Jag ska se hur det ser ut med löken. Jag tror faktiskt inte vi har någon lök precis. Vi har ju vitlök men ingen gul lök. Vi kan faktiskt ta bort vitlök för det hade vi ganska många. Okej, här är ju lagerblad. 3 lagerblad. Okej, jo men det har vi. Men kryddpeppar, då har vi ingen. Då är vi redo att ta oss till affären. Som vanligt så börjar vi på Lidl. Nu är allting inpackat här bak. Alltså vår bil. Så stökig. Så nu när vi har varit här på Lidl så ska vi bara över där till Maxi och ta de sista grejerna. Hur mycket handlade vi för på Lidl? 422. 422 och på Maxi handlade vi för? 379. Och vi har faktiskt handlat ganska mycket så det här kommer ju räcka till mer än den kommande veckan. Så vi har väldigt mycket potatis. Sen så fick det bli lite lök. Vi ska ju ha lök i både tomatsoppan och kalopsen. Här har vi lite morötter. Ska ju både vara till nudlarna och kalopsen. Och sen här till tomatsoppan har vi krossade tomater. Som ni ser så köpte vi väldigt många tomater. Men jag ska ju göra tomatsoppa. Och sen så tycker jag om att ha tomat på min knäckebröd. Kryddpeppar, rödbetor. 2 förpackningar med ättika. Jag använder ju det när jag städar. Sen så köpte vi ett grekiskt lantbröd. Vi köpte en hel vitkål. Den här ska jag bara använda lite av. Sen så ska jag skära upp den och frysa in den. För att jag tänkte att jag ska göra kålpudding en annan vecka. Svamp till nudlarna. Det blev en liten brieost till helgen. Jag ska ha brieost och lite kex. Knäckebröd till frukost. Och sen skorpor, veteskorpor. Det tycker jag om att äta till kvällsfika. Såklart 2 förpackningar med Oatlys i kaffe. Det är det jag alltid har i mitt kaffe och i mitt te. Det fick bli lite salladslök till nudlarna. Någon sås som man också skulle ha till nudlarna. Margarin, jag gillar att steka i det. Och sen om man skulle vilja baka någonting under veckan så har man det hemma. Gräddost. Jag går till Sebbe. Det är det han äter till frukost. Sen har vi lite imat. Och en mjölk. Vi köpte flingor. Sen så köpte vi den här nya marabun. Så vi tänkte testa. De hade inte veggobitarna som vi ville ha. Så vi köpte umf istället. Så får vi se om det blir gott i kalopsen. Jag köpte en ny saft. Jag har ju den här jättestora behållaren som jag blandar saft i. Så att jag alltid har kall dricka i kylskåpet. Så saften är slut och jag behövde en ny. Sen cola till Sebbe och en Pepsi Max till mig. Och sen så köpte vi faktiskt en förpackning med tvättmedel också. Det här är tvättmedlet som vi alltid använder. Från Lidl. Det är snart slut så vi behövde en ny. Men det är faktiskt allt från den här videon. Allting som vi har handlat den här veckan. Vi håller på att göra lunch här nu. Vi hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal innan ni lämnar. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!